Hallå allihopa och välkomna tillbaka till The Forest. Det är jag, Kevin och Skägget. Vi har förberett oss lite. Vi ska till en grotta som vi inte har utforskat än. Och tänkte vi skulle se om vi kan hitta något roligt där nere. Vi håller på med en ny defense som är de här väggarna utanför väggarna. Med spik trälogs som är spiky. Så de skadar sig. Och även de här trapsen verkar vara riktigt riktigt nice alltså. Åh, så kunde jag inte bygga färdigt den. Ja, vi ska inte jobba med det just nu. Jag väntar på Kevin och de bara... Are you on the way? Oh, kolla! Man kan fylla blåbär i berry pouch från vår garden. Oh, nice. Är ni på väg, boys? Yes, yes. Jag vill bara veta en grej snabbt. Vart är fågelhuset? På väggen. Här. Ja. Thank you. Coming. Coming. Ja, just. Hey, Kevin. Den springer till långt som helst. And... Let's go, boys! Oh, nice, jag har 30 bär med mig nu. What? Det som händer? Jag råkar utlösa din fälla. Oh. And I almost died. Ja, det förstår jag. Den var jäkligt cool dock. Mm. Jag tror att den är jäkligt effektiv. Resettade den. Ja, det var. We're gonna need that. Okej, okay, folk. De är här vid mig i skägget. Ja. Och det är tre pass. Oh, jävlar vad snabba de är. Åh, det är någon som har ett ansikte på sig från någon annan. Han har ansikte på sig som en mask. What the hell? Leatherface. Oh. Shit, vad äckligt det ser ut. Och denna med, ja. Stop wearing faces. De gör ju ont med, alltså. Gjorde ont. Det var tre stycken, var inte det? Jo, en sprang iväg. Vi kan gå här till höger nu, över fältet. Så slipper vi gå in i byn om vi är oroliga för att det ska bugga ut. Jag tror om vi är snabba ner i grottan så kanske vi klarar oss. Ja. Nu är det ju asmycket grejer här som jag inte har lootat igen dock. I hear people. Ja, de är här vid mig. Vid mig. Ja, oh shit, de var ett par stycken också, ja. Jävla läten, alltså. Ja. Egentligen skulle vi bränna dem, men... Ja, det hade varit mycket bra. Ja, ju sin lilla tid, va? Mm, det gör det. Ja, han sprang igen. Oh, vilket... Jag trodde jag skulle bli disconnectad igen. Undrar om det är för att vi lotar så mycket som... Jag hoppas att de har löst det nu med tanke på att de har uppdaterat servern åt oss. Ja, ska vi spara här vid det här tältet en gång? Ja, jag sparar nu. I will be shaving right now, yes. Shaving! Oh, kommer de. Fler. De fan ligger ner som är det här skrikandet alltså. Ingen uppskattade. Oh shit, de tog med sig en armé, nu kommer de. Åh, oh, rip. Och det är stora grejer med. Och sköt han i picken. Keep doing that. Oh, Kevin after the eight. Yeah, bring it. Jag tänder eld på en. Åh, jävlar vad hon gör. Jag har en bar kvar. Oh my god, jag har inte alls mycket HP. Och så savear den också samtidigt. Ja, ja. Jag vet inte alls vad som händer där. Jag tror vi får bränna dem här sen trots allt. Ja, det är nog jag. Jäklar, han tog mycket... Hade mycket HP nu bara för att vi var i save. Och meds. Några av dem stack. Bra. Ja. Sätter vi ut en eld här, eller? Gör det. Är det någon som löser, eller ska jag? You lose. I lose.
ska kolla mina binds, det är lite förvirrad. Lighting it. Lighting it, everyone. Vi hjälps så att. Ja. Det verkar inte som att vi blir kickade än, eller hur? Nej. Spar. En till. Jag springer ner den just där. I'm save you, I will save you. Thank you for my arrows. Var det inte några fler? Vi är ohärliga ännu mer. Burn these people up. Va, gör det någonting speciellt att man bränner dem eller? Ja, vi får ben. Mm. Ja, you get their skeletons. Inget så här att de blir rädda eller något. Nej, jag tror inte det. Det är fler som springer här borta i skogen. Men... effigies också, jag vet inte. Förut kunde man ju lägga upp sådana. Ja. Du kan inte det längre, eller? Jo, du kan bygga egna. Jätteavancerade tydligen. Såg jag. Jaha. Ja, för jag kollade in i crafting-grejen så jag hittade ingenting som var... sånt. Nej, jag tror att du ska sätta ut en marker och sen kan du attach kroppsdelen till den eller något. Åh, oh, det är folk som bara chillar här i skogen. Nice, får du vara med? Åh, oh, träffade. Aha! Yay, armor! Ah, de skriker efter mig! Ja, de skriker överallt. Åh, oh, shit, ja. Alltså, jag hör här, dem. Här kommer. Åh, oh, han bara smäckade mig rätt i ansiktet. Han har en pil i nacken. Hon flyr. Oj, ursäkta. Positivt. Här kommer en till. På dig, skägget. Oh, jäklar. De här slår hårt, alltså. Alltså, kan du dö? Han har hur många pilar i sig som helst. Ah, shit, jag har inga pilar kvar. Det är så jäkla många så här mitt på dagen, alltså. Det kommer inte. Det är Bob Lady. Ja, det är jag. I öron fick jag henne. Sitt! Åh, vad bara... jobbiga de är. Jag har två HP, va? Inga meds med dig. Meds? Det är klart vi glömde det. Det var det enda jag sa att man skulle ha med sig. Vänta, jag tog två burkar. Hej Kevin. Ja, vad är du? Där är du. Thank you. Armor. Ska jag ta lite blåbär? Hur mycket armor har ni? Jag har inte ta allting här. Jag har ingen. De går sönder så jäkla fort, alltså. Ja. Mm. Men därpå springer jag rätt in i elden. Jag behöver bara 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fick jag en till bone armor i alla fall. Noise. Oh, jag ska spara. Det är folk inne i deras camp. Ja. Yeah. Ja. Där uppe vid stora stenen ser du en pile med skallar utanför. Där är grottan. Ja, precis. Vid den högra. Ja. Oh. Men det tror jag är bara kompass om kartlådan. För yxan är nere där vid båten. All right. Tror där... den andra gula som Jumbo satt ut igår. All right! Men vi springer ner och kollar. Let's go shake it! Jag ska bara plocka lite. Ja, jag... här är läsk. Jag vill också loota massa. Här finns väl dynamit med, tror jag. Ja, någonstans här inne ska det finnas dynamit. Och massa läsk. Åh, läsk! Läsk! Rep, det är alltid bra att ha. Pengar. Money, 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 money! Ännu mer läsk. Sweet! Ja, men var beredd på att vi kan disconnecta nu också. Ja. Ja. Läsk, läsk! Sätta upp loss! Någonting utanför basen där så att vi kan spara. Kan väl bygga ett shelter precis när vi kommer ner i grottan. Det tycker jag låter som en plan. Ja, man kan ju sova i grottor också. Ja. Mm. Dynamite och flares finns det här.
Rätt skort. En kör vi. Jag springer ner och så sätter jag en litet camp där nere. Ja. För det är inga fiender i den här grottan. Ringa i fiender? Ja, inte just här i början i alla fall. Där kart och kompass här. Okej. Okay. Shelter, så. Dynamite, dynamite, give me all the dynamite. Sådär, nu har vi shelter här nere. Vi sparar. Det är läsk alltså. Snyggt. Jag drack 1 miljon läsk för att kunna få plats med 1 miljon mer. Jag har fortfarande ingen mat med mig. Jag med. Jag med. Inte jag med. Hittar choklad här i en väska. Oh, nice. Coming down. Oh, batterier. Butt. Butt. Oj, oh, shit, ut där. Laggare. När vi kommer ner. Vi gick in. Ja. Jag har sparat nu i alla fall, så gör det också. Shaving. Yes. I did. What? Can carry an... Oh, kompassen och kartan ligger här. Jag står. Jag letar choklad. Och piller. En map. Man ser ju ingenting på kartan då. Nej, den skrivs i eftersom. Ja. Mm. När man går och explorar. Tog jag upp kompassen? Ja, det gjorde jag. Nice. Gott, men lite mapovich. Mycket bra. Ska vi gå ner och titta här om det finns något eller? Tycker jag. Här ligger mer saker. Åh, spray. En hårspray. Nice. Jag hittar choklad. Vad är det man kan... Kan man göra... Spraya eld och grejer då? Ja. Oh, vad coolt. Flamethrower. En sån hittar inte jag. Choklad. Come on baby, light my fire. Åh, vi ska alltså gå ner här. Japp. We're going down. I'm getting timber. Jättekort ni här. Mm, guts. I just love waddling around in guts. Waddle, waddle, waddle. Jag tror att det är neråt. Neråt är... Du, här är grottan vi var ju tidigare med... Axovich, tror jag. Ja, det är det jag menar. Att den är här nere har för mig alltså. Allt till de förbannade jävlar. Fladdermusen. Alltså jag hoppade till i hela stolen. Tack för. Alltså jag har så mycket vad heter det? Oh, jag hittade screams det. I. Åh, choklad. Jag hittade huvudet till roboten. Ja, jag med. Nice. Yay. Och så jäkla mycket choklad nu. Choklad. Choklad för fina. Okej, nej. Jag tror inte det är hitat. Men jag tror det är samma grotta i alla fall. Men, ja, oh, där är de, ja. Hallå, hörni, hur mår ni? Yeah. Ah, I'm burning. Yes, you are. Ow! Asshole. Vilka jävla skrika sa jag, orkar inte med dem för fan. Det var rätt effektivt att tända eld på dem då. Ja. Mm, nu försvann all min armor igen. Goddammit. Jag måste ju ta tejp sen. Jag behöver göra det här oroväckande. Jag gillar inte det här nu. Vänta då. I'm doing this. Du måste högerklicka först, Joss. Got you. Jag såg att det flög iväg. Men mjölk inte speciellt mycket. Jo, det är vatten. Nej. Kompis? Är vi kompis? Är han uppe eller där nere? Jag vet inte. Hello? Hello. Här nere ser ut som att det är ett stopp, eller?
Jag hittade en kassett här. Och bus. Jag kan inte ta upp hårstegen. Jag kan inte ha den. Häråt var ingenting neråt. Ser det inte ut som? Inte uppåt heller. Nej. Det är ju... Nej, det kan vara något. Jag vågar inte göra det. Nej. Inte utan diver gear i alla fall. Här. Jaha, dyker jag. Här är den ett repet. Nej, den grottan såg ju jättedjup ut också. Ja. Här är det lampor i alla fall. This is scary. Kom. Yo. Bad guys. We come in peace. Or pieces. We come in pieces. We're gonna leave in pieces. Är någonting. En teckning. Okej, då får vi gå upp. Det är dynamit. Kan vi spränga här, va? Där? Ja, där är det. Det ligger bus också. Flygplansstolar. Ta busen så spränger vi sen. Where is the blow up wall? Aha. Well. Jag ska göra lite mollys. Men jag I don't see the blow up icon. Aha, måste det vara en sån? Jag tyckte den såg så... Det såg ut som att det var att man skulle kunna spränga den. Det kom upp en liten dynamit. Ja. Nej, det var en stick. Jo, ja. Men det ser ut som en... En sån. Jag kan testa. Sure. Go ahead. Knock yourself out. Yes. I will. Jag och... Explosives. Mm-hmm. Did not work. Okej, okay. Då kanske den här grottan var över då, eller? Jag tror det. No, det finns another way. Nej. Tror jag. Här vid mig är ju något annat håll, eller? I believe there is... Men här borde vi gå, va? Ja! Jag tror att vi borde gå här. Hmm. Eller? Scary. Jag springer uppåt igen. Här ligger något. Här är något håll också. Okej, kommer. Jag tror att det här inte var något. Och det är den. Jag tror jag är på väg mot något annat håll. Om det finns en väg ner, så är det dit vi ska för att hitta yxan. Okay. Om det nu är denna. Det känns som att det är denna, men I'm not sure. Jag hittade en utgång. Nej, det var ingen utgång. Jag har hittat ett annat håll där. Ja, tror jag. Ja, det är den. Nej, man kan hoppa upp här, va? Ja, upp på en stor sten. Ja, ah, okej, okay, ja. Ja. Nej, låt mig. Goddammit. Man kan inte springa och hoppa upp på stenar och grejer. Okej, här ligger grejer. Här, har du varit inne i det stora rummet här, Joss? Oh my god, en miljon cloth. Pengar, pengar, pengar. Hur mycket som helst. Här uppe var bara resväskor. Genom den här lilla cracken i väggen. Ja, oh, det ramlar en flygplan. Okej, okay, det är någonting här borta tror jag. Jag vill inte störa någon. Kolla här, det lyser där borta. Det är en väg till här alltså. Här är vi en väg ner i alla fall. Ja, jag följer med er först. Jag vågar inte. I recognize this place. Nej, det gör jag inte alls. Skojar bara. En väg upp där och en väg ner där. Where are we going? Jo. Jo, men vägen ner här borta tror jag är... Här. Där. Här tror jag händer grejer.
Säg inte så. I don't want this. Jag tänkte på yxa och sånt. Ja, det är det. Jävlar vad djupt det var. Okej, okay, det kanske inte var detta stället. Det var pretty deep. Yes. Hittar vi yxan eller något, då bygger vi en camp så vi kan spara. Jo, men här inne är det. Här är det. Ja, här är det bomb shelter. Oh. Nice. Jag går på yxan direkt. Meds. Där är den. Nice. Pilar, vad gött. Och dynamit är förbannelse. Ja. Ah, men jag ska kolla om det finns saker jag kan crafta nu så jag kan göra mer shit. Ey, pensel. Kan man måla sin bas då? I don't know. Pilar, meds. Alltså det här var bästa stället vi kunde hitta. Typ, ja. Pretty much. Nej, jag tror att det här stället går ihop med där Jumbo var igår faktiskt. Det kanske det gör. Kretskort. Jag dricker lite. Så. Äter lite. Okej, medicin! Jag klättrar upp igen. Ja. Alltså det här droppandet gör mig galen på riktigt. Ja. Det är så jäkla läskigt. Jag hade aldrig klarat av sån dropptortyr. Jag hade bara gett mig direkt. Just kill me, please. I'll tell you anything you wanna know. Nino did it. I won't tell you anything. Okay, what's up? Vi borde sätta en marker här faktiskt. Så att vi vet vart det är till de andra. Ingen dum idé. It's not bad idea now. Jag kan fixa en här uppe. Ja, gör det. Vad har vi dem då? Boss. Ja, vad heter de? Jag tror de bara heter stick marker. Ja, där var den. Så kan du byta färg på den också. Yeah. Om du har grå, då kommer den inte synas så där som alla andra flaggor. Nej, precis. Men då alla andra våra är lila, va? Ja. Om vi gör den här grön, typ bara det lättast att se. Ja. Grön är till liksom. Jag menar, vi har ju så jävla mycket läsk och grejer där med. Ja. Det här har vi inte gått för. Eller? Kom vi härifrån? Vilket håll kommer vi från? Här är ju en väg neråt också. Var det här jag var själv? Nej, det kan inte vara. Fuck, jag seg era nämne! Ni har ju gått härifrån ju. Inte ens vid mig. Nej, jag gick ner här. Jag ser bara Joss, jag ser inte ens vart du är, skicket. Han kryper ju. Ja. Åh, hitta rep. Va? Jag har fullt på rep. Ja, jag med. Jävlar vad djupt det här gick. Och jag ser inte ett skit, alltså. Åh, nej. Let's go out. Kom till mig. Coming. I'm not sure you wanna go anything. Really? Eller nej, är inte detta... Det ska finnas en väg som leder ut till det där stora megahålet. Just det, sinkhål. Oh, det är en sån spider mama big thingy. Mm. Ah, han kommer! Kom till mig, för jag sätter upp ett shelter här. Vi är lite upptagna. Men dig! Jag tänkte nästan det. Jag saknar. I'ma kill you! Oh shit, jag missat. Nej. Den blev bara arg! Den blev jättearg! Den bör ju dö, eller? Nej, den lever jävla igen. Den lever. Ha! Där, ja. Vänta, dynamiten är iväg.
Vinkligt fram. Åh, den ligger nog bra där. Ah, missar precis. Men det är lugnt. Den sprang iväg. Det är då typ det är dumt. Ja, yeah, it's fine. Dog det? I don't think so. Tossing flare. Nope. Den är inte död. Jag har inga flares kvar. Där står han. Ja. Hello buddy. How you doing? Nice to see you. Ha! Kan du hjälpa den med en pil? Nu ligger den. Nu ligger han ner. Han, just hon, det. Who's the bitch kolla now? Alla, kolla alla bebisar på marken här. Oh my lord. Oh, han kommer med bebisar! De kom från mörket! Kom, det här är... Det är flera framme. Vegan, spawn of alltså, satan! Hur fan flyger de så? Alltså, vem kom på det här sadist-spelet? Nej, jag vet inte alltså. Nej, spawn of satan! Kanske ska tända på jävlar innan man kastar. Fast nu var det inga fler bara för det. No more babies, right? I hope not. Här är en jättehög, ett jättehögt rep med. Vi kanske kommer ut på något bra ställe. Ja, vi kan hoppas. Vad hittar du, Kevin? It was nothing. Åh, massa läsk. Oh. På tal om läsk. Låt oss dricka. Är det hard survival där man måste tänka på kalorier och grejer också? Ja, det är det nog. Oh, hello, cases. Hello. Nice. Men, mother, kan du slå? Ja, kan du slå neråt eller? Så mycket jäkla choklad alltså. Chokolade. Oh, hello. Mer stuff. Oh, meds. Och tape. Och stopp. Prättskortens mamma, herregud. Ja. Och nu är det mörkt. Det här blir en bra YouTube-video eftersom den komprimerar så jävla bra också på YouTube. Ja. Har inte jag coins? Vart är coinsen? Jag klättrar upp här för det baltalånga repet nu. Man, I was sure I had coins. Skägget slutar krypa hela tiden. Här kom. Vad var det mer? Ah, tape behöver jag ju. Ja, jag hade tape. Ska du göra explosives? Ah. Men ska du inte spara dem till traps istället? Ja, men jag lägger undan den. Jag har den i inventory. All right. Jag tror att utgången är här. Oh shit, jag vet inte vart ni är. Upp för det jättelånga repet bara. I see the air. I can breathe again. Jag är i bebisrummet. Ja, men det är där på vänstersidan i bebisrummet typ. Ja, där. Found it. Bebisrummet. The demon child room. Ja, det går måste det vara lite lättare att hugga ner träden. Hungry, find something to eat. Har du ingen choklad? Ja, jo, det har jag nog. Chokolade. Chokolade för fin. Vill ni komma och hjälpa mig? Här är massa folk och det är de jobbiga. I'm running away! Climbing. De jagar mig så in i bomben. Oj, jag träffar någon av er. Sorry. That's fine. Ah! Asshole! I'm back here. Det var fler här borta. Men det är en litet camp här med. Jag tänker det kan vara rätt nice att plocka. Massa cloth. Plocken stuffen, ja. Och rep. Manis. Us. Nej. Jag får... Nej. Jag råkade sätta min gryta här och jag får inte med den igen. Okej, are you alive?
Skägget. Har du mutat skägget? Skägget. Har du gjort något konstigt med din mikrofon, skägget? Hej då, skägget. Nope. Still nothing. No. Are you there? Skägget, can you hear me? Hej då, skägget. Hej, skägget. Jag kastade en sten på dig, Joss. Ah! Oh shit, jag tog bort armor, sorry. Alltså, gör den det. Jag svingade min yxa på dig. Vad har jag mer som jag kan kombina för roligt? I wanna go home again. Vilken är vår bas? Är det... Ja, det måste ju vara där borta ju. Okej, okay, allihopa. Jag har aldrig purple stuff. Jag avslutar avsnittet här. Och det enda vi ska göra nu är att springa tillbaka till basen. Och unloada lite shit. Tack så jättemycket för att ni har kollat på detta avsnittet. Glöm inte att tumma upp videon. Glöm inte att kommentera någonting fint. Och glöm inte att kolla in skägget och The Kevspot på YouTube också. Så hörs vi i nästa video. Ha det gott, hej!